ett bra svar. Tänk efter noga innan du frågar. Vilka färger har de finaste kläder du fått? Bra fråga. Lila, rosa och ljusblått. Frågor, frågor, många frågor. Vem, vilka, varför? Frågor, frågor, många frågor. Hur, var, när? Vilka slags frågor kan ge bra svar? Tänk efter noga innan du frågar. Vilken smörgås är god och spröd? Vilken bra fråga. Ost och äpplen på Bobby bröd. Frågor, frågor, många frågor. Vem,